spelar jag in. Ja. Mm. Sen måste jag fixa trappor och sånt i mitt hus. Jag behöver en spade. Bow down. Wow, nu. Fan har byggt här. Ut i öknen och sen bara, va? Vänta. Skåns brevlåda. Han drar i den då. Ja, här. Ja, men detta, denna, jag tror detta kom innan, innan, vet du, det är ert, sånt här, er stad. Ja, jag tror det. Här nere. Kolla. Hej, vad är du? Här. Haha. Hallå, Balo. Nej, vad är... Jävlar vad stort. Ja, jo. Men vi lämnar dörren öppna för att vara lite busiga. Se, hur kommer man nu tillbaka? Ah, vad är det? Det håller. Ah, okej. Okay. Då går jag i som... Ah, no. Vi måste döda en gris för överlevnad. Men jag har mat. Ja, men jag behöver inte mat. Jag har glömt bort... Min har kommit in i sån här god-mode igen. Och jag... Har glömt bort vad man måste skriva in för att slippa det. Så för tillfället behöver jag ingen mat. Däremot älskar jag att döda grisar. De är så gulliga när de skriker. Ja. Man kan ju hänga sig i såna här grejer. Bara jo. Kommer jag ha nytta av. Ha. Vet du var William är någonstans? Nej. Faktiskt inte. För han har ju skrivit det på Skype att han är typ borta för tillfället och bla bla bla. Jag orkar inte. Woohoo! Hoppa! Här är en öken. Va? Ja, jag är en öken. Samma som du, tror jag. Det är väldigt kallt här. Ja. I den här öken. Det är öken med is. Vänta. Så, nu är jag tillbaka. Lilla telefon. Någon gång ska uppfinna en telefon som är så klok så att den kan uppfinna andra grejer. En telefon alltså. För en telefon har man alltid med sig. Så om man hamnar, vet du, ute i typ kraschar med ett flygplan, så kan man liksom använda telefonen och så bygger en ubåt. Så kan man ubåt med typ oändligt med mat, det är liksom perfekt. En sån här plastvägg då. Ja, exakt. Wow, här var det djupt. Det är jag som kungen av ost. Och nej, så är gegga och skog. Och de är mysiga. Jag älskar dem. Ja, de är mysiga. Nu tror jag faktiskt... Wow, vad djup ner där. Och det värsta värsta perfect place här. Ah, här är någon vatt också. Haha, vad fult. Säkert jag sett. Det var någon sån... Nej, men nu fan fast där sen. Ja. Ah, jag hittade mitt hus. Perfekt. Gjorde du? Ja. Hallå? Jaha, det var där. Jaha.
Då var man inte så långt hemifrån. Dun, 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 dun. Mm. Då är det bara frågan hur man kommer upp härifrån. Mm-hmm. Mm-hmm. Nej, jobba ner ner. Roll. Går det på det här ner? Är det som ställbara? Jag ska kolla om en av mina kära vänner vill jag innan. Och kanske till och med jobba med Skype. Jag måste fylla den här så att jag inte hoppar med er dit. Hoppa år! Bää! En sån här! Ja, aj. Nu ska jag bygga ut mitt hus. Just det var det jag skulle göra. Men för det behöver jag spade. 1889. Det fanns spade. Det fanns inga djupa grottor här. Bara så här. Korta fjant. Vet du hur man skapar warps? Jo, det är bara... Det är bara så, och sen namnet till warps, tror jag. Okej, okay, ja, vi är tills där. Det var något sånt, ja. Vänta, Babram. Nu ser vi slurs. Eller typ warpset, eller? Ja, är det natt? Ja, inte längre. Åh, svampar! Äta svampar i djungeln. La. Lite bruna. Oh yeah. Lite randiga. Oh yeah. Lite röda svampar. Oh yeah. Va? Yeah! Ja, där. Haha! Uppåt med hissen, oh yeah! Vad kul, vi skulle bygga en, eller jag skulle bygga en sån hiss av redstone. Ja. På den gamla världen. Och så för att vi skulle ta oss upp på något jävla berg, så tänkte vi så ska vi bygga något hus där. Så tänkte jag, vad fan, så skulle vi bygga en hiss och börja bygga. Och när jag kommer till typ halvvägs, då bygger han en sån hiss som är ett plugin. Man bara vitt. Och jag liksom suttit där i typ 5 timmar och jobbat med den. Och den är inte ens klar, så jag bara skrotar hela grejen, typ spräng i allting. Bara prr. Du bara, ja den är färdig, och sen bacon bara. Min har varit färdig i 3. Ja, exakt. Det är så bra, ja. Och så är det riktigt mark. Gräs.
Hur fan? Och en djungel till. Åh! Någon har ju fan varit här och huggit ner ett träd. Hur fan aslångt då? Eller, jag har varit här tror jag. Och det var. Typ en kvart och sen bara nej, jag faller inte. Så åkte jag tillbaka. Supersnärt. Det här går med racerfart, vet du. Yeah. Blubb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 l
Det gjorde jag. Nu. Fast på en öde ö. Med allt land bak mig. Ska jag återvända? Nej, det tycker jag. Vi började lite trä. Och grisar. Måste äta grisar som är goda. Oj, så gulliga hur ni är. Åh, det är rätt kött. Fan, vilka svaga grisar bara dör. När man matar slag på. Kaffe. Jantar. Att slå tillbaka, det är det inte värt. Det här var ett as med ett valv över där. Go, go, Charlie, go. Nej! Så dåligt! Av mig! Oj! Haha! Helvete med jord! En! Haha! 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 Haha!